Jag använde fuskvapen i Fortnite mot min kompis. Vi körde en MVN om 5000 V-bucks och jag använde de sjukaste fuskvapen ni kan tänka er. Titta till slutet för det sista vapnet är helt sjukt. Jag kommer använda mig av 5 styckna speciella fuskvapen. Och det första vapnet har vi här som heter Gem Sword. Det är typ ett slags Minecraft svärd. Men vad det här svärdet gör är att när jag slår med det, då teleporteras jag direkt till min kompis och gör damage på honom. Så det är typ som ett teleportvapen, jag vet inte. Det är sjukt i alla fall, så nu kör vi. Okej, då är vi i mappen, men min fråga till dig innan vi börjar är du verkligen redo på att förlora 5000 V-bucks? Min fråga är du redo på att förlora? Oh my god, okej. Alltså jag är redo nu. Alltså inte på att förlora, men jag är redo på att köra. Så att, är det, alltså kör vi. Vi kör till 10 bara så du vet. Oh my god, du psykar mig så jag gjorde fel. Vad händer med mina builds? Jag var dålig där, kom igen nu. Alltså sluta. Du vet inte att jag är bäst i typ Sverige på att spela Fortnite. Alltså det tror jag inte. Oh my god. Du... No way! Yes, du är så dålig. Sluta, skärp dig. Jag är inte så dålig. Okej, 1-0-3, fine. Runda 2, är du redo? Ja. Okej, det var kört, let's go! Vet du vad jag kör, kom igen! Jag har kom på dig. Nej, det kommer du inte göra över dig! Oh my god! Easy, 3, 2, 1. Åh, du fick damage! Ja, hur? Du kom från ingenstans. Men skojar du? Du fick damage! Du sa att du var så bra, Åh! Men skojar du? Åh! Vad är det du använder? Vanliga material, eller vad menar du? Oj, let's go! Jag träffar dig minus 40. Den här shotgun, ja, men det är för att min shotgun suger. Men vad gör du där under? Var ska du? Ja, jag är redo, är du redo? Let's go, yes. Jag är redo, kör. Vad gör du? Nej, alltså det förstördes ju! Oh my god, du förstörde. Oh my god, du skadade mig, men jag kan också skada dig! Let's go! Kom igen, oh my god, hur kan du vara så snabb? Boom! Men hur kan du ens komma till mig sådär? Ja, för att jag ser vart det är på väggen, så jag bara hoppar över till väggen. Och så gör jag såhär. Boom, boom! Men skoj, hur kan du komma till mig sådär? Vart är du? Du fuskar ju, eller något? Nej. Det är som jag inte kan göra. Jag fuskar inte! Skojar du, eller? Åh, oh, du kommer dö! Nej, åh! Oh! Oh. Du lallar. Du är låg. Du är död! Let's go! Såja! Okej, chilla lite. Det står 2-1. Take it easy. Jag kommer vinna, för jag är världens bästa. Nästa fuskvapen vi använder oss av är Beam Sniper. Och då tänker ni såhär, vad gör den? Den här snipern är sjuk. Desto längre bort man siktar och skjuter, desto mer damage får man. Det är väldigt svårt att träffa med den. När man väl träffar, då är det sjukt bra damage. Nu kör vi. Okej, det står 2-1. Är du ens redo för att jag kommer typ dominera dig? Är du redo? Så kör då, kör. Jag är jätteredo. Så. Oh my god. Vad? Oh my god, alltså ej, helt ärligt, jag dör bara. Oh my god! Vad träffar jag dig för? Hur mycket träffar jag dig? Jag vet inte, 20 kanske, 50. Vad snackar du om? Okej, det står 2-2, bort är du ens? 2-2, jag är redo, let's fucking go. Oh my god, försökte inte träffa dig, jag sköter. Alltså, vad gör du? Alltså, jag kan inte skjuta för du är så störande. Oh my god. Oj. Åh, 57! Åh, 53! Men du är också jättelåg, så är det lugnt. Nej, jag är inte låg. Nähä. Vart är du? Oh my god. Åh! Nej, skojar du? No way! Jag var så nöjd. No way jag fick dig! Oh my god! 3-2! Ej. Ja, det står 3-2. Är du redo? Jag är redo. Är du redo? Du kommer förlora dina 5000 V-bucks. Ja, det är för att kör. Du kör ju. Oh my god. Jag tabbar ut. More like you are bad at this game. För du är sämst på spelet. Och du kommer dö nu. Vad? Oh my god. Vart är du? Vart är du? Vänta på dig. Jag kommer dö. No way. No way. Står det 3-3 eller? Flipping way. Ja, det är så 3-3. Ja, det ser du. Jag var inte så kaxig. Okej, 3-3. Det är förtjänat. 1-2-3. Kör, jag kommer inte säga något mer. Oh my god. Vad dålig. Kom igen. Nu får du steppa upp lite grann. Men sluta skjut! Vad gör du? Oj. Du är lite låg, tror jag. Oh my flipping god. Jag råkar ramla ner. Snyggt. Oj. Kom då. Jag kommer. Kom. Jag är här. Nej, alltså det. Oh my god. Easy.
4-3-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 4-3
typ som skjuter ut bomber. Alltså vattenballonger som sprängs och man får otroligt mycket damage. Okej, 4-3 till dig. Men tror inte att du vinner V-Bucks för det. För att alltså, jag kommer vara bäst nu. Okej, okej. Kör. Vad gör du? Oj. Oh my god. Alltså vad är det här? Oj. Oh, 75. Vad gjorde du? Jag vet inte, jag sköt bara. Oh my. Alltså, oh my god! It's a lemon squeezy. Okej, 5-3, det här börjar inte bli kul. Men jag, alltså, jag kommer inte ge upp, jag kommer ändå vinna mot dig, kör nu. Så vad gör du för grejer alltså? Oh oj. My. Jag hoppar inte ner. Alltså, åh, vad tråkig du är! 6-3. Oh my god! Ja, jag är redo. Alltså, du tror fortfarande att du kommer vinna. Blä. Men vänta bara. Oh my god! Pranked. Oh my god. Oh, kom här. Kom här, boy. Kom här. Jag är i boxen. Va? Oh, 60. Oj. Kom då. Oh my god! Du dödade mig också! Oh! Nej! No, jag fick dig! Va? No way. Ja, det står 7-4, let's go. Nu börjar vapen bli ännu sjukare. Så nästa vapen vi ska använda är Glizzy Launcher. Jag vet inte varför den heter så, men den här är sjuk. Så vad händer när man skjuter med det här vapnet? Jo, du kan flyga. Men om du landar på motståndaren när du flyger, då får man sjukt mycket damage. Okej, okay, du står så 7-4. Du är närmare V-Bucks än jag. Men vänta bara och se vad som händer nu. Ett och det, kör! Ja, så skärp dig. Åh, oh, jag flyger! Oh my god, vad jag flyger! Du skojar eller? Vad? Du bara försvinner, vad gör du? Jag flyger! Vad? Hur? Hur kan du flyga? Jag vet inte, vadå då? Aj, ja, alltså jag boxar in mig, det här är lite läskigt. Let's go! Oj, ja! Let's go! Alltså, vad händer? Oj, let's go! Alltså, vad är det som händer? Det är Glizzy Launcher som händer. Ja, men du fuskar. Nej, jag fuskar inte. Jag använder bara vapnen som är tillåtna i det här spelet. Kom ner så kör vi. Det står 7-5. Okej, 7-5, är du redo? Jag är redo. Let's go! Ja. I put my heart in this. Blocked igen. Gör det. Jag är grym på det här spelet. Oh, tjo! Hur? Jag är bara bra på det här spelet, helt ärligt. Jag är bara bra. Och jag skadar dig. Hur kan du flyga? Skoj. Var är du på Glizzy Launcher? Ohoho! Vart är du? Var är du på Glizzy Launcher? Åh, 8! Oh my god, du skadar dig. Åh, nej, nej, nej! Du låg. No flipping way. Va? What? Let's go! Såja! Let's go! Det är Glizzy Launcher, den är banger alltså. Men jag fick den. Okej, okay, det står det 7-6. Ja, det står 7-6 och jag kommer vinna nu. Kör! Nej, inte en chans. 3-2, kör! Du appen bara har en. Freaky go. Ja, exakt. Let's freaking go. Åh, boxed. Jag är boxed, bro. I'm not boxed, bro. What? Jag glisselanger dig. Ja, men ta det kommer inte göra. Oj, just chill. Exakt. Var tog du vägen nu då? Jag är glisselanger. Nej, men skojar du? Var är du? Ja, jag är här. Var är du i frågan? Jag väntar för dig. Oj, vilken damage! Men skojar du? Jag kommer upp igen med mitt vapen som du inte tycker om! Och jag kommer döda dig! Men, alltså jag har 2 HP. Oh! Alltså, skojar du? Let's go! Alltså du driver! Alltså det är så enkelt! Let's flipping go! Okej, sista och sjukaste vapnet är Warp Gun. Alltså den här är helt brutal. Det här vapnet gör när du skjuter, det är att du teleporteras exakt dit när du skjuter. Så skjuter jag in med hans box, så teleporteras jag dit och då kan jag döda han fett enkelt. Så nu kör vi sista vapnet. Okej, det står alltså 8-7, lite fel kalkylerat. 8-7, är du redo på att bli slaktad? Och för mina V-Bucks? Jag är... Nej. Men vi kör. Kör. Oh my god, oj jag råkar. Va? Ja. Oh my god! Gör eller? Oh my god, du blir slaktad. Vad är du?
Men... Bakom dig! Oh, jag var bakom dig! Du skojar, jag träffade 101. Ja, vadå? Jag var bakom dig. Jag brutalt körde över dig. Let's go! Okej, vet var du står nu? Det står 9-7 om jag inte har räknat fel. Vilket betyder att jag vinner den här. Då vinner jag 5000 V-bucks nu. Så att, ja, you better be ready. Men jag kommer vända den nu. 3, 2, 1, kör. Vända det här, absolut. Vi säger så. Ja, du kanske gör det, för jag råkar bygga lite fel. Oj! Vad var det jag sa? No way! Vad tog du vägen nu? Va? Du teleporteras eller något? Nej, vad var det du? Nej, du såg mig! Oj! Oh, du vet inte vart det är! Nej, det är därför jag träffar dig, va? Vart är jag då? Ja, nu vet jag inte vart det är. Vart är du? Jag är uppe, vänta på dig. Vänta på dig också. Jasså? Oh my god, nej! Du fick mig, okej, bra jobbat, bra jobbat. 8-9, jag sa det, jag kommer vända det. Tyst bara. Okej, det står 8-9, du säger, ja, jag kommer vinna. Men hörru, vänta bara, jag behöver bara en runda till. Okej. Oh my god. Ändå, jag kommer vända det. Tror du inte på mig? Nej. Åh nej, jag ramlar ner. Ja, inte jag, jag är uppe, det är bara... Oj. Jag är bakom dig. Hallå. Jag är överallt och ingenstans. Oj, vänta bara. Ja, vad ska jag nu? Vad ska jag nu? Jag ska döda dig. Let's go! Let's go. Så jag easy. Vi går till item shop, let's go. Okej, let's go. Du får, men du får typ köpa V-bucks och skicka den till mig. Eller typ så här, köpa skins till mig eller någonting. Så köp V-bucks nu. Ja, okej, men vilken skin du vill ha då? Jag vill ha Disney Willens bundle och Cruella de Vil. Okej, men jag har lite dåliga nyheter. Ha? Ja, alltså det står att jag har liksom överstigit min gräns. Kan så du inte köpa V-bucks? Nej. Oh my god, helt ärligt. Det spelar ingen roll, för jag använder fuskvapen mot dig. Och jag vann ändå, så att, alltså, jag behöver inga V-bucks. Ja, det var ju otippat. Ja, men alltså vad? Alltså... Skojar du ju? Nej, jag får skratta. Hörrni, ni som tittar på den här videon, glöm inte gilla, prenumerera och kommentera. Vi ska göra nästa video. Så hörs vi nästa gång. Och du får köpa mig 5000 V-bucks, okej? Det kommer jag verkligen inte göra. Jo, du kommer jag. Ha det bra, hörrni. Hej.